Morgonen nu. Jag kommer till en ny video. Så klockan är just nu 06:00 om ni ser det. Och jag ska vlogga idag då. Hela dagen tänkte jag. Från morgon till kväll. Det är en ganska lång dag faktiskt. Jag står på datorn. Det är en ganska lång dag. Först av allt så har jag matteprov. På torsdag. Idag är det tisdag. Och jag har egentligen börjat klockan 9:15. Men jag ska i skolan klockan 8. För jag går på extra matte. För jag kan ingenting. Sådär. Jag kan verkligen ingenting här nu. Jag ska gå på en extra matta. Men först av allt ska vi ha lite kaffe, tänker jag. För alltså, jag är helt ute. Alltså, jag är helt död. Sitter vid datorn nu, i alla fall. Ska vi kolla här. Vi har gjort lite frulle. Jag har gjort en toast. Och jag har mitt kaffe här. Som är perfekt temperatur. Men i alla fall, jag ska spela in en video nu. Jag ska spela in reaktionsvideo, tänkte jag. Det ser kanske kan vi se. Han har gjort många videos nu. Eller många låtar, vad säger jag. Men jag har inte kunnat reagera till dem. Av vissa anledningar. Men öppna er game, hörni. Mer game, kolla. När ni har till exempel tacos eller så här chikungkorn eller något sånt där i kylen som är över, lägg dig en toast. Jag menar allvar. Lägg dig en toast och knippa en äcklig efter det blir så här, alltså man har bara smör och ost. Oh shit. Hörrni, när man söker det sig gash så kommer jag upp här. Jag kommer upp direkt. 410 visningar, vi tackar. Men nu ska jag få reagera på. Jag tänkte att vi ska reagera på antingen redo. Jag ska bara gå in på hans kanal. Jag tänkte att jag tog upp hans egna kanal. Varför är det nya? Okej, men vi ska få reagera på den här som startar OBS. Så jag ser här, nu får jag se när jag spelar in. Men klockan är 6:30, hörni. Jag spelar in där. Innan skolan, för jag kan inte spela efter skolan, för jag har plugg, förstår jag menar, jag är i bästa situationen. Men jag kan börja spela introt mer i alla fall här. Vänta. Spara det lite videos. Allt videos här som måste bort. Jag har en GTA-video här, så det är fortfarande som bara ligger där. Alltså, jag vet inte vad jag ska göra, men jag ska kolla om jag kan redigera ihop den. I alla fall B-spelning här nu. Just det, jag har aldrig hört den här, så det är nice. Just det, måste ha på skrivbordsljud. Så på Cosmo. Så. Okej, nu kör vi då. I alla fall, här stänger vi av. Resten får ni se på YouTube. Jag går till skolan nu. Alltså, ni hjälper. Jag kommer komma sent.
inte det. Jag kommer inte att komma sent för det extra matte. Alltså kolla, jag har inte förordning, men jag har fått förordning 2 gånger. Jag gör om på att fixa det där. Men jag har pluggat matte nu alltså länge, grabbar. Länge. Jag har pluggat matte länge alltså. Så jag fattar inte varför jag får gå upp i. Men jävla grabbar. Det är det anledningen. Jag passar på att rapportera den här igen. Oj. Jag tänker att jag fortsätter på din son nu. Nej, du fick en tot. Men du fick det själv, så du vill ta. Lämna allt den länge sedan. Hur United. Det är Mila match då, tror jag. Nej, jag ska kolla. Är det United match? Nej. Alltså, jag får jag har slutat skolan nu. Bättre. Jag tror ingenting i skolan. Jag har slutat på extra matten. Jag ställer mig på gymmen nu i alla fall. Sen när jag kommer hem ska jag berätta lite grejer. Jag ska inte skumma grejer. Jag kommer inte... Alltså, Jag fattar inte. Ni kommer se sen. Vi kör bilen idag på gymmet. Det var ett tag sedan. Alltså, jag körde den förra veckan. Innan det. Så var det ett bra tag sedan jag körde. För jag skadade korsbandet. Det var typ 4 veckor sedan jag körde. 4-5 veckor sedan. Så liksom jag ligger fortfarande på fett låg styrka. Jag har inte kört hårt alltså. Jag har försörjningen. Jag kör gungan, jag kallar den gungan. I alla fall. Det går bra. Det går försiktigt. Jag kör alltså fett lite vikt. Vad jag brukar köra. Men. Fortsätter. Gör ni bättre? Klockan är 6:30. Det var typ en 12 timmar sedan, alltså till det första klippet. Men i alla fall. Jag ska plugga matte nu. Jag ska börja klockan 6. 6:15, men jag orkade inte. Jag skulle sova lite. Jag åt mycket middag. Jag ändå har tacos. Jag åt och dammade. Jag är helt, alltså jag är helt mätt nu. Men jag har en Pepsi. Och jag ska plugga matte nu. Jag tänker att jag ska plugga en till 9. Det är United match klockan. United Atletico klockan 9. Jag kommer plugga bara till 9, så det är en viktig match. Men jag försöker ta så lite pauser som möjligt. Att fan den här vloggen blir, den blir fett konstig. Men jag kan lägga upp det här alltså. Jag visar min setup. Jag sitter i min systers rum på något så här bättre ljus än vad jag har. Jag ska stå, vi ska kolla det här. Men... I alla fall, alltså jag ska berätta, jag ska göra en video imorgon. Alltså där ni får se, alltså, jag ska berätta sjukaste grejerna som hände. Men, det här är min kedja. Alltså, bro, jag har blivit anmält. Inte för det ni tror, men ni får se sen, alltså jag ska berätta. Men, ja, ni får se sen. Mina knä har alltid ont. Jag körde ben på gymmet som jag sa innan. Men jag spottar höger också, för ni har inte skrapp. Ni vet vad det är, nyvaken. Allting är fort, alltid som overkligt. Ni fattar vad jag menar. Men jag ska plugga nu, jag kommer tillbaka. Så lite pass som möjligt. Sen, klockan 9 är match. Sen på halvleken ska jag spela en video. Så 9:45.